Like a schoolboy on go time, juggling nickels and dimes, satisfied with a fish on the line. I've been down the road and I come back alone, so ain't got nothing on those feelings that I had. It's something so hard to find a situation that can casualize your mind. Down the road and I come back along somewhere so on a railroad track. I ain't got nothing on those feelings that I had. So baby, mellow my mind, make me feel like a schoolboy on good time, juggling nickels and dimes, satisfied with a fish on the line. Ja, vi måste bara värma upp lite här, va? Jag kör. Ja. Lite, bara Magnus, lite som... Får kanske bara sänka mig lite. Looks in our ego, she's untrue. Bloom that over our name. Svävar i tanken, tanken är full. Och vad det doftar gott. Musiken som spelar håller i. En känsla av att vara fri.
kort, så låt ingen ta din dröm. Gött att sitta här igen, Mattias. Det är 9,5 år sedan vi satt här sist. Kanske någon var här. Det är underbart att vara här. Ja. Har ni det bra uppe på balkongen där? Ja. Man undrar alltid vem av kungafamiljen det är. Ja. Gissar du? Estelle. Estelle? Ja. Ja, man vill ju alltid att man ska, vara helt perfekt. Men det går ju aldrig. Idag är det en tydlig grej. Det varje gång jag trycker på den här tangenten kommer ni att höra det där. Men jag skiter i det, det är känslan som räknas. Den pianot är paj, men det är fint där, så vi kör. Vad blir det för något? Ja, nu kommer det en liten, vi har gjort en, liksom, en egen midsommarsnaps visa på något vis. Inspirerad av midsommaraftnar i Värmlands skogar. Jag vet inte om jag faktiskt har firat midsommar i gräsmark. Men gräsmark låter ju väldigt trevligt. Så, jag tror det är bra i gräsmark. Bra. Min frus släkt kommer därifrån, jag har åkt längd där och du har spelat fotboll där. Jag tror det. Ja. Tre bra grejer. Men kanske inte firat midsommar då, men skitsamma. Någon gråter ut.
mot ett vinbesudlat bröst. Lite närhet, lite tröst. Kanske blir det något mer. När ingen ser. Thank you.
faktiskt så var med när vi spelade nästa låt första gången. Ja. Och första gången vi spelade för folk som du går utan och till rockband. Det var ett bröllop. Det var Mattias brors. Jakobs bröllop. Rost. Sursan. Ja, och... och Louise. Det fina, men också lite tråkiga. Sen har vi fått fler bröllopsgig. Det har alltid blivit skilsmässor, men det här håller. Ja. Till och med en liten procent som har hit på det här har jag klarat av. Men vi har mycket att tacka för det. Också med låtval, att den här låten önskades. Och vad är det för låt, Mattias? Var den inte? Ja. Ja, det är en gammal mitt i villåt som heter Heaven Stood Still. Och nu har vi... Ja, det är fin. Men apropå det med skilsmässor och sånt så har vi liksom börjat... snacka lite om på den här turnén att kanske vi kan, man kanske kan göra på helgerna, kan man göra sådana här bröllopsspelningar på förmiddagen och så kan man ha skilsmässor spelningar på kvällen. På några spelningar på året. Vi får se. Vi kör. Thank you.
Tusen tack. Nu är det action här, va? Nu har Martin förflyttat sig till Trumbo. Den gamla, det är din. Jag har varit med. Jag har lånat en jättelänge. Jag har lånat en bra fläskfärg. Ja, här kommer en tolkning av en låt som väl inte var tänkt att låta så här från början, men nu gör den det. Jag ser den vill eller inte. Så demonstrera faktiskt, jag har det här köpte pappa åt mig när han hade varit på en business-trip i Österrike, tror jag. Det var tidigare någonting. Ett Echo Harp. Väldigt fin ask, ser ni? Och ett jättestort munspel. Och så har den... Jag har börjat se dåligt, men... Här är det C du då. Och på andra sidan är det G du. Nu är vi på G nu.
Jag tror jag hade gått hem hos Carola där. Ja. Kanske. Vi ska fortsätta med en låt och en apropå änglar och sånt. En låt av en vän till oss som är där uppe i änglarkören, tror jag. Eller han lirar säkert helvetisk rock'n'roll-djura, såklart. Med änglarna på kör, såklart. Mm. Det gör han. En låt av Robert Strängen Dahlqvist ska vi spela. Varsågod. Du står
kan få ditt hjärtas högsta pris och sova satt när han är slut. Sometimes I feel so happy. Sometimes I feel so sad. Sometimes I feel so happy. But mostly you just make me mad. Baby, you just make me mad. Put in front of me.
So skip life completely and stuff it in the car. She said, money is like us and time. It lies, but can't stand up. Down for years up. What's good what we did yesterday, and I would love to do it once again. The fact that you are married only proves you're my best friend. But it's truly, truly sad. Applåder för Magnus på ljud där också. Och Robert på det fina ljuset. Två låtar till. Eller ljud. Åka ner. Spelade in faktiskt den här tiden på året när det var julbord på Alsters herrgård i Värmland. Men det var någon off-dag så det var tot i månsade. Jag tror det var dagen efter tot. Det sista julbordet hade spisats upp. Luktade gamla bönbrunnen. Det var lite Shining-stämning och vi skulle spela med vårt gamla rockband Nyfett Norders. Men de kom inte tror jag. Vad var det som hände? Var det där vi slutade? Jag tror att de andra kände att det är ingen idé. Nej. Men vi går inte upp. Det är det här istället. Och det funkar ju bra det. Spelar vi in den här? Ja. Det är lite kallt. Take a shower, but the water don't feel no good.
What have I done wrong? Ain't nothing but right with me. Must be I've been smoking too long. Well, I got opium in my chimney. No other life to choose. I got nightmares made of hash dreams. Got the devil in my shoes. So tell me, what have I done wrong? Ain't nothing but right with me. Must be I've been smoking too long. Curse. Could be nice, could be
see them fade. Your innocent illusions leaving you in a haze. But don't mistrust my friend. Som jag tror italienska dansband hade när de skulle, att skulle låta stråka på 70-talet. Ni kommer att känna igen det kanske från Bröderna Lejonhjärta där de hade samma syn. Ja, det här är en ny variant på den här låten som är dessutom inte... Vi började spela den igår. Fast vi spelade den back in the days, men, ja, men då blir, istället för trampolinen, det här blir bra tror jag. Thank you.
det här är så bra. Tack. Då är det så här, va? Det är ju faktiskt lördag, helgen, vecka 48. Det här nu vi befinner oss i detta vackra, fina rum. Och det finns ju ett band, va? Som heter Bob Hund, som jag och Martin är väldigt glada i. De skulle ju ha spelat den här helgen, men det blev ju inte så. Men vi får ju tillsammans här nu då försöka hålla den här helgen vid liv. Och våra bidrag här nu, det blir att vi ska faktiskt se oss på något som vi egentligen är livrädda för att göra. Men vi ska be att få framföra en tolkning av, inte just den låten, men en annan fin Bob Hund-låt. Bara för er ikväll här. Ja, då får vi se hur det går.
Nu för tiden är det här min enda chans att säga ifrån. Nu för tiden är det här min enda chans att säga ifrån. Operation går bra, så det är fint. Ah, du ska jag spela också. Martin, ska nu spela viola. Instrument han kan betrakta. Okej, en liten fin, väldigt fin, kort och väldigt koncist liten sång om tvåsamhetens vedmödor, som ni säkert alla känner till. Det är en tjej som heter Nina Anastasia som har skrivit den här lilla låten. Den heter Been So Long. Det var skit härligt att vara med er idag.
nu ska vi gå hem. Eller vi går kanske inte hem, vi går... Först vet jag att vi går ut och så ställer vi oss och säger hej och bockar och bugar och niger. Och så har vi lite plattor, vinylplattor med oss. Vi ska kränga till er. Affisch har vi till och med som man kan rama in och sätta på toaletten hemma. Det här är en liten låt som jag skrev när vi insåg att det här projektet gick allt för bra. Det var 2002. Då hade Martin ett annat band. Några andra vänner som han spelade med. Lite för mycket tyckte jag, men jag visste ju att det var så det var. Så då, och då samtidigt så kom det in härliga så här förfrågningar från stora, goa, fina artister från Amerika och grejer som ville ha med Hedros och Helbe på turné. Och... Vilka var det, har du glömt? Alla ville faktiskt vara med oss. Du ljuger inte. Men det var väl Van Morrison och... Han spelade ju faktiskt med ett gig i Köln. Alanis Morissette. Det var ju lite speciellt. Vart har hon tagit vägen? Okej, men i alla fall, då sa jag inte Martin, för att det blir tråkigt, för jag hade inga andra vänner till att bara spela med. Så då sa jag att vi får lägga ner Hedros här. Det finns inte, det går inte att boka. De kan inte komma och fråga om oss längre. Det finns, vi får lägga ner det här. Så gjorde vi det. Så vi gör några spelningar och så gör vi en EP och så säger vi tack och hej. Men nu är vi här igen. Det var också en annan liten episod i det här tillfället när Martin då inför de här sista spelningarna vi ska göra sitter han hemma i frukostbordet med sin son Jon som faktiskt är med oss och kör bilen på den här turnén. Och ja visst. Jag är gudfaren. Mattias också är en jättefin namn. Han har ett Li, Jon Li. Jon Li, ja. Han heter Li i andra namn efter... Scratch! Exakt! Lee Scratch Perry. I alla fall, en morgon när de skulle käka frukost tror jag det var, så är det någon tidning som ligger där med någon intervju med Hedros och Hellberg och så är det bild på oss då. Så säger pekar, Jon var ett år eller var han ett och ett halvt. Och så pekar han på bilden, pekar på mig och säger mamma och så pappa. Nu får vi sluta umgås. En stund i alla fall. Så inte Jon blir helt förvirrad. Okej, tack för att ni kom och här är den. Tack till Mattias Hellberg, grymt till dig. I'm a jealous guy, yes I am. I got this love.